har lämnat Grangen bakom mig och för att komma därifrån var det serpentinvägar upp och så högt så att det är nästan högst hittills på resan. Ja, jag har gått ner för ett bra tag och jag är inne i Ejdsdal och om jag har förstått rätt så blir det färja nu över en bit. Men vi får se. Ja, så var det dags för den första färjeturen under den här Norgeresan. Dessvärre kan man inte gå upp på däck utan man kan bara sitta inne eller stå här i bilarna står så man ser inte så mycket av havet, men den ska ta 10 minuter så att jag hoppas det går bra. Färjan här och en liten by innan jag ska upp här i Trollstigen för att nå Åndalsnäs lite senare idag. Det ska bli en intressant upplevelse.